När vi gräver guld i USA, när vi ändå snackar om nostalgi. Nåväl, vi har precis ankommit i New York och det kommer att bli intressant att svara på lite frågor och allting sådant här. Det finns ju flera städer i USA att besöka i det här spelet, så vi kommer väl ta... Vi kan ta båten till Casablanca, till Stromfjord och till Lissabon, men vi ska inte till någon av dem. En kvinna vill att du personligen fraktar ett paket för kyrkor. Du får biljetten direkt i handen om du tackar ja. Alltså jag vill egentligen avdö. Jag vill stanna i New York ett tag. Det hade varit väldigt trevligt att åka till Chicago, men om jag hade fortsatt till Chicago så hade jag varit tvungen att åka direkt. En amerikansk författare född 1923 debuterade med krigsromanen De nakna och de döda, var samhällskritik störde det amerikanska etablissemanget. Hans böcker om Marilyn Monroe har väckt uppmärksamhet. Vem är han? Nej, det var inte John Steinbeck. Han var en diktare. Vad heter den berömda gatan i New York som sträcker sig genom hela Manhattan och vid Times Square, bildar ett av världens främsta nöjescenter? Det måste väl ändå vara Broadway. Central Park. Jag var faktiskt i New York 2005. Det var rätt intressant. Vad heter den stora floden väster om Manhattan? Det var Hudson. Det finns inget plan på den riktigt. Brooklynbron är den äldsta av alla de broar som förbinder Manhattan med fastlandet. Bron invigdes 1883 efter 14 års konstruktion och byggnadsarbete. Vem har skrivit låten New York, New York? Har jag ingen aning om, så vi får helt enkelt chansa. En liten affär. Vi kan få en förtjänst på 130 kronor på revolvern, men jag tror att vi behåller den. Flygplansmodell, den köper vi. Han hade redan en revolver i lager, så. Skruvnyckel. För den av er som undrar hur det här egentligen fungerar, så sakerna man köper är egentligen en garanti, alltså en försäkring. Har man pengar så har man pengar över, så köper man någonting man kan sälja om det skulle bli nödvändigt. Börsmäklare. Jag hade jättegärna prövat börsmäklare med tanke på att jag håller på att läsa igenom hedersskuld just nu, men dessvärre så har jag inte tillräckligt mycket poäng för det. Jag hade jättegärna prövat heminredningsarkitekt. Kom igen, ni måste faktiskt inse att det är väldigt, väldigt roligt att pröva på det. Ja, jag känner mig som hemma här i New York. Jag vet faktiskt inte om certifikat gör att man automatiskt får ett jobb eller inte, eller om de bara räknas som en extra poäng. Här har folk i alla tider samlats, ätit, sovit, framförallt. Vilket rum är det viktigaste i våra hem? Vardags? Nej, tydligen är köket det viktigaste rummet. Det närmaste solarna ser ut att vara i fibrer av Calamus rotang, så vet vi inte. Vad kallas... Nej, det är rottingstolar och inte bambu. Möbelfirman finns i massor av länder. Den svenska ägaren, det är Ikea vi snackar om. Lysrör ger mer ljus med mindre värme än vanliga glödlampor. Hur stor del av tillförda energi blir värme i en glödlampa? Jag skulle säga 40%. Nej, bara... Vad betyder det egentligen stuckatur jämfört med stack? Nej, stuckatur var tydligen arbetet, materialet, stack. Arkitektur är frusen musik, sa Fredrik von Schelling. Klicka på toarullen om du kan hitta den.
Pappersrullen sitter skapligt långt från stolen. Ja, det kan vi väl nog hålla med om. Klicka på köksön. Nej, det var tydligen spisen mitt i rummet. Det är inte så att jag någonsin fattar varför man ska ha det. Det finns en viss sorts lägenhet som är uppbyggda av flera gånger genom... Hur säger man att rummen ligger? Det är inte öppen planlösning, men vi prövar. Vi gör inte ett speciellt bra jobb med det här tydligen. När Jassen gjorde sin entré spisade Jass. Klicka på spiselkransen. Enligt engelsk tradition ska man ha ett mjölk i teet. Ska mjölken hällas i koppen före eller efter? Efter. Ja, men engelsmännen har fel! Engelsmännen har fel, man häller i mjölken efter. Vad kallas böcker som trycktes under boktryckarkonstens barndom, det vill säga före 1500? Nej, inkut... Kan inte ens uttala det. Vad gör man med lergodsplattor för att de ska kunna bli... bränner de, va? Glaserar. Typ samma sak. Nej, de tyckte inte om oss alls. Bibliotekarie. Där hade vi börsmäklare för 7. Men dessvärre så lär vi inte få det, inte utan att ha lite mer erfarenhet om teaterarbetare, bartender. Det kan ju vara roligt, en person som inte dricker alkohol ska snacka om alkohol alltså. Jag tror att vi kollar vart tåget kan ta oss, till Ottawa, till Portland. Vart ligger Portland någonstans då? Det ligger i Kanada, uppe i... Oj, det ligger på andra sidan landet. Jag vill nog inte åka... Alltså, Ottawa skulle ändå vara mer västerut. Så jag tror att vi tar oss till Ottawa så vi kan ta Kanada också. Som sagt, Ottawa ligger på marginalen mer västerut, så det räknas. General Store. Nej, där revolver köpte Stromfjord. Nej, jävla kanadensare, de är bara snåla. Ottawa i Kanadas politiska administrativa centrum. Rummen är små men med gemytliga 50 kanadensiska dollar per natt. Så ser vi till att spara. Hur många kilometer asfalterad väg har Kanada? Storbritannien, Mexiko, Schweiz, Frankrike, USA. Där var en bugg. Vilken titel innehar Elisabeth statsöverhuvud? Vad firade Kanada år 1967? Hundra år av självständighet. Tåg till Vancouver, Chicago. Bra, då vet vi att vi kan förhoppningsvis ta tåget till... Vad var den första näringen? Det var päls. Vad hette den kanadensiska konstitutionen från 1800? The British North American Act antagligen. Vad är NAFTA? Nej, det var ett frihandelsavtal tydligen.
Så, då kollar vi efter ett jobb i tidningen. Vi klarar oss lite bättre här. Historiker! Åh, herregud. Om jag fuckar upp det här så kommer von Adler slå mig. Efter Hitlers misslyckade kuppförsök i München 1923 satt denna man tillsammans med Hitler i fängelse när han fungerade som den sekreterare vid tillkomsten av Mein Kampf. Vad hette han? Nej, det var Rudolf Hess! Det visste jag faktiskt inte. Och det känns verkligen som att det är en sån där... Det var väl... Nej, det var Copernicus som framlade den teorin. Jag suger på det här. Klicka på Mars ansikte. Nej, tydligen så var Mars den där jäveln. Fly sitt land. Det var Kinas invasion som fick The Dalai Lama att fly landet. Äldsta kyrkobyggnad. Vilket land ligger det? Israel. Nej, ligger det Syrien. Vilken händelse firar troende judar under påsken? Det är väl uttåget ur Egypten? Det där är en enhörning. Anubis är en gud. Ja, det var Egypten det. Stod Alexander den store vid Punjab och hade vägen öppen mot ett splittrat och svagt Indien. Varför anföll han inte Indien? De egna trupperna deserterade. Vad hette? Han hette Cupido. Vi börjar ta igen här, men det är mindre historia, mer mytologi här. Han hette Spartacus. Vilken historisk folk uppfann de alkoholhaltiga maltdryckerna? Jag skulle väl gissa på sumerna. Det är alltså rätt imponerat, öl är så gammalt. Du ska sköta en kanon och försöka skjuta ner så många fästningar som möjligt på höjden. Ställ in kanonvinkeln och hur mycket krut du vill använda. När krutet är slut, är spelet slut. Vi prövar med 20 krut. Ja, där hade vi kanonen. 20 krut. Eld! Ja, det där räckte inte alls. Vi prövar 80 då. Eld! Träff! Lite mindre krut. Lite högre vinkel. Eld! Lite flackare vinkel, samma krut. Eld! Det här var faktiskt väldigt kul. Lite mer krut. Eld! God verkan i målet. Lite mindre krut. Eld! God verkan i målet. Lite högre vinkel, lite högre krut. Nej, bra träff. Men vi har en... Vi har så det räcker till en till här. Vi prövar att försöka den här fästningen då. Det lyckades vi med. Nu har vi dock dessvärre inte tillräckligt mycket krut för att göra någonting. Eller jo, det har vi. Vi kan satsa allt
allting på en giv här. Men jag tror ändå att det är för mycket krut. Jag tror att vi snarare behöver vinkeln och 85. Oh! Så frustrerande. Eld. Vi skjuter bara rakt upp. Det gick inte bra. Vi fick ju alla utom en. Dessvärre fick vi inget certifikat som historiker. Det här var väldigt trevligt att ha ett, men... språkforskare känns som jag inte vill ge mig kast med. Mekaniker, fotograf... flygmekaniker. Åh, typiskt. Jag har inte tillräckligt mycket lokalkännedom. Det är kärnkraftstekniker. Ja, det är verkligen någonting man anställer. Sådär. Till Portland, till Anchorage. Anchorage i Alaska, alltså. Dit ska vi inte. Vart kan vi flyga då? Los Angeles. Vi flyger till Miami. Det är... fortfarande verkligen att få gränsfalla om vi verkligen rör oss västerut, för det gör vi inte. Ett billigt men bra hotell som erbjuder rum med speciella massagematrasser. Det låter ekivokt. Låter som Paolo Roberto skulle känna sig hemma där. Vem var den första amerikanen i rymden? Det var väl John... Nej, det var Alan Shepard. Jag suger på det här. Jag borde ha kunnat det. Vem var denne man innan han blev religiös... är diktator. Vänta nu här. Stopp. Kallar de verkligen Martin Luther King för religiös agitator? Okej? Okay. Ah, det var Malcolm X. My bad. Det förklarar varför jag hade fel. Vad heter Miamis amerikanska fotbollslag? Det är väl Miami Dolphins, men där fick jag ju hjälp. Så in i helvetet så mycket hjälp. Undrar hur mycket Miami tar för en revolver. Eller vill ha 73 kronor, känns inte rätt. Flygplansmodell köpte New York. De har en likadan på hyllan, så de vill inte betala för en. Japansk systemkamera, cowboy boots. Vi tar cowboy bootsen. De var rätt billiga. Gymnastikskor, en exklusiv Elvis-mugg. Den kostade bara $6, så den köpte vi också. Ananas. Ja, den får vi inte föra oss ut ur landet. Hur många kilometer korridorsutrymme har Pentagon? Vi prövar med 25. Nästan rätt. Gott så. Vid American Way i Orlando finns ett Elvis Presley-museum som innehåller ungefär 250 föremål. Allt från gitarrer och personliga ägodelsbilar. Vad var Elvis Presleys riktiga förnamn? Var inte Nej, det var Aaron, inte Leslie. Hur många dimes går det på en dollar? Delfiner, sjölejon och späckhuggare är stjärnor i de uppvisningar som hålls varje dag i Miami Sea Aquarium. Undra om det var det som senare blev SeaWorld. Jag slår till. Så har vi tåg här. Tåg till Washington. Washington är dessvärre inte åt rätt håll. Men vi kan väl se vart tog affären vägen där. Jag vill se om den där handbundna boken var värd någonting.
Ja, det var den faktiskt. Visserligen tjänade vi bara någonstans runt $10 på den, men eller 71 kronor, men jag tycker ändå att det var värt det. Vänta, rymdbastekniker. Det är klart att vi ska bli rymdbastekniker. Får jag sköta mig den här gången? Mata in CD1, det ordnar vi. Månlandningsprojektet hette väl Apollo? Vilket år inrättade Sovjetunionen sin första bemannade rymdstation? Jag skulle väl säga att det var någonstans runt 70. Var Mir verkligen deras första? Jag tror inte det. Mir sköts väl upp senare än så. Jag är tveksam. Det måste varit rätt tidigt. De måste känt det som mållandningen så. Ha! Hade rätt. Förväntade jag mig inte. Vad hette den första sovjetiska rymdstationen som skickades upp då? Den hette säkert någonting väldigt fånigt. Alltså jag hade ju döpt den till Laika efter hunden, men Sputnik är det inte. Ah, Saljut hette den tydligen. Gott så. Jordens rotation avtar långsamt i hastighet, vilket medför att månen avlägsnas från jorden. Hur mycket avlägsnas månbanan från jorden varje år? Jag skulle säga att det är kanske 12 centimeter. Nej, bara 3 centimeter. Med tanke på vilka avstånd vi snackar om så är inte det. Okej, hur lyder förkortningen för NASA:s högsta organ för rymd, civil rymd och flygfart? Jag vet att svaret är NASA. Det står till och med NASA på den förbannade jävla bilden. Men det är inte mitt fel, jag kunde frågan, men spelet buggade. Ni ser det alla att spelet buggar. Det är orättvist. Vilket år genomfördes den första rymdpromenaden? Det har jag ingen aning om. Alltså första mannen i rymden var väl någonstans runt 61. Vi sätter det precis mellan första mannen i rymden och. Var det ungefär 10 minuter varpå han antagligen sket på sig. Det var jag hade gjort. Vilket år genomfördes den första dockningen mellan två rymdfarkoster i omloppsbana? Vi prövar. Nej, det måste vara tidigare. Det måste varit innan 1975, men vi prövar det. 1966. Jag insåg faktiskt att det måste vara tidigare än så, därför att dockning skedde ju i samband med Apollo-projektet också. Hur många astronauter landade vid månen vid den första landningen med Apollo 3? Det var 2 personer. En stannade i kapseln, den stackaren. Tänk, alltså att stanna i kapseln där kan inte ha varit kul. Columbia, Discovery, Atlantis och Endeavour är alla rymdfärjor. Månen är den enda himlakropp förutom jorden som besöks av människor. Den första bemannade. När skedde den första bemannade rymdfärden? Ja, det var ju också en fråga. 1958. 1950. Alltså 61 till. Jag vill säga 61. Ja, det var det också.
Yuri Gagarin. Ligger väl i Orlando, va? Nej, Houston. Houston, we have a problem. Det är uppskjutningscentret som ligger i Orlando. Fuck me. Vilken planet landade Viking 1? Landade väl på Mars? Ditt uppdrag är att landa raketen på en mängd olika månbaser. Ju fler baser du hinner landa på, desto mer pengar kommer du tjäna. Styr raketen med piltangenten på ditt tangentbord. Okej, jag är redo. Säg inte att spelet har buggat igen, för då kommer jag bli väldigt irriterad. Intressant. Nej, jag vill inte avsluta Backpacker. Jag vill tvinga Backpacker att reagera. Så att Backpacker inte saboterar min fantastiska streak här. Det här är jättefrustrerande. Jag vet inte liksom vart jag behöver klicka för att det ska synas eller whatever. Där hade vi. Äntligen. Prepare for level 1. Okej, det där var verkligen bara otur. Så, landning. Vad är det för någon jävla sovjetisk fyllbult som placerat en landningsplatta precis där? Landat. Och så är det någon som har fixat en nästan identisk. Ah, typiskt. Lite för mycket power. För mycket power. Ja, men det där var inte rättvist. Sätta igång och spawna mig bara mitt i det fa ingen jävla stans. Det var. Så, landning. Prepare for level 4. Den var väldigt lik level 1 tyckte jag, men okej. Så, landning. Prepare for level 5. Landning. Det känns som att det bara roterar här nu, men förhoppningsvis så finns det ett specifikt antal landningar vi behöver utföra. Och sen så. Landning klar. Så där ja. Tiden är ute. Vi får i lön $400. Nej! Inga certifikat. Men vadå? Idag har han beslutat att säga upp sig. Nej, jag beslöt mig inte att säga upp mig. De ljuger.
Far med osanning. Skandalöst. Jag vill ha ett certifikat för rymd. Nåväl, vi går till hotellet, sparar och är klara för den här gången. Men det har varit en väldigt intressant resa längs med USAs östkust, så nästa gång så kommer vi att vi får se om vi reser neråt i landet. Vi kan faktiskt ta en titt redan nu och se vilka resor som finns tillgängliga, så att vi kan förekomma eventuella. Bara till Guatemala och Santiago, Buenos Aires, Chicago, Stromford, Casablanca. Vi kan väl kan kolla vart Guatemala ligger någonstans. Ja, det ligger mitt inne i. Ja, men vi reser till Guatemala då. Så får det bli liksom vår. Jaha, bara för det så har resan dit försvunnit. Ja, vi får se vad som finns nästa gång. Vi hoppar in på hotellet. Och så stannar vi där. Och så syns vi helt enkelt nästa gång.